Jag har 8a/3 subtraherat med 5a/3. Så det jag gör här, det är att jag sätter på gemensamt bråksträck eftersom jag har 3 delar. Och sen har jag då 8a subtraherat med 5a genom 3. Och hur många a har jag? Ja jag har 3 stycken av, så jag får 3a genom 3. Tre. Och 3a tre delat med 3, 3 delat med 3 det är ett, så här har jag bara kvar ett A.